Vänster 4 nyper 3, halvlång 40, vänster 2 plus. Till kort höger 5, 40, vänster 2, öppnar och nyper något. Till kort höger 5, omgående, hårnål höger. 70, vänster 4, 60, öppen, hårnål höger, håll in. 40, öppen, hårnål vänster, håll in. 120, hårnål höger. 50, vänster 5, 20, hårnål vänster, nyper. 50, kort höger 3, håll ut, nyper kort, hårnål höger. 40, öppen vänster 1, nyper, halvlång. 30, öppen höger 1, minus. 30, öppen höger 1, håll in. 50, öppen hårnål vänster. 60, hårnål höger, halvlång. 40, kort vänster 6, kort höger 6, 80, öppen hårnål vänster, nyper. Och nyper minus, håll in. I kort höger 5 till vänster 6, 30, höger 2 minus. 40, öppen höger 1, nyper. Till kort vänster 5, 20, håll ut, hårnål vänster, nyper över mål.